Vi tänder det första adventsljuset och ber med orden från Margareta Melins adventsbön. Adventsljusen tänder vi efter ett, en brinnande bön för sanning och rätt. Det första ska lysa mig djupt här inne, bevara mitt hjärta och värma mitt sinne. Välkommen att fira gudstjänst här i Östereneby kyrka tillsammans med oss på den första söndagen i advent. Och temat är ett nådens år. Det första adventsljuset är tänt. Vi tänder ljus som ska värma i mörkret. Vi tänder ljus av hopp. Hur skulle vi orka om vi inte fick tända ljus och samlas kring ljuset? Kanske är det extra viktigt nu när världen är så mörk. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så här skriver evangelisten Matteus på den första söndagen i advent. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sade till dem: "Gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något så ska ni svara: Herren behöver dem,
men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och lade sina mantlar på dem, och han satte upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: tänk att det är första advent idag. Och vi har lyssnat till Matteus evangeliet som vi läser varje år på första advent. Om när Jesus rider in i Jerusalem. Och det är jubel och fröjd. Idag på första advent är det många människor som väljer att gå till kyrkan. Man vill höra och sjunga de där älskade adventssalmerna. Men kanske också kommer man till kyrkan för att man söker någonting annat. Någonting bortom köprush, julpynt, Black Friday. Det är såklart att det också hör till på något sätt. Det går inte att hoppa över. Och vi ska sätta upp våra stjärnor och vi ska tända våra ljusstakar. Men mitt i all julrush och förberedelsetid så kan vi behöva en paus. En oas, ett vattenhål, ett mellanrum. En plats för stillhet, vila och ro. Inför alla förväntningar. Alla krav som vi känner att vi har på oss. Advent är sannoliken en tid av väntan och förväntan. Idag så väntar vi på den kommande julen och allt av förväntningar som den bär med sig. Den där perfekta julen. De perfekta julklapparna som ska köpas. De som vi kanske sen går tillbaka till affären och väljer att byta i mellandagarna. Alla ska hålla sams. Alla ska vara nöjda och glada.
och barnens ögon ska tindra. Det är just då som vi behöver en paus. En paus för att lyssna in adventsbudskapet. Vad Gud vill säga till oss. Vi väntar ju på det lilla Jesusbarnet som snart ska födas. Inte som en kung, utan som ett fattigt och utsatt litet försvarslöst barn i ett ockuperat land. Lindat och lagt i en krubba. Skyddslös och naken. Även på Jesus tid väntade man och hade förväntningar. Det judiska folket var förtryckta och trampade på. Deras framtidstro om fred och frihet var tagen ifrån dem. Men ur förtrycket väcktes en kamplust och en vilja att resa sig. Många människor bar på drömmen om Messias. En fredsfurste som skulle komma och befria dem alla. I adventstid kommer Gud väldigt nära. Kryper riktigt nära oss som bara ett litet barn gör. Gud kommer med löftet om det lilla utsatta barnet som föds, som kommer till jorden på människors villkor. Advent vill visa oss en sak. Det tända ljuset. Den lilla hoppfulla lågan. Det finns ett hopp. Det hoppet får aldrig gå förlorat. Come on.
Låt oss be. Gud, du som kommer med upprättelse till ditt folk, som kan ge helhet och mening i våra liv. Kom till oss när vi ber för oss själva och för alla människor. Låt oss be om hjälp att se att Gud finns mitt i världen. Gud, öppna våra ögon så att vi kan se dig. Tack för all kraft och tröst du ger. Och tack för allt det goda du gör. Vi ber för vår sargade och oroliga värld. Idag ber vi särskilt för alla människor som är på flykt undan krig och förtryck. Var med dem i deras nöd. Gud, ge dem kraft och mod och framtidstro och omslut dem i din kärlek. Gud, vi kommer till dig i adventstid och ber om vila och glädje. Vi ber för våra nära och kära och tiden som ligger framför oss. Låt advent få bli det glada budskapets tid om fred och frid på jorden. Tack för din son som du sänt, en konung i ringhet som förkunnar fred åt folken. I Jesu namn. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.